Hur var det du sa? Du tänkte mer på det gratis. Om du får det, så det blir gratis. Och så ser du inte alls sten för att jobba upp. Så min arm i axelhöjd. Här är jag skitsvår. Och nu? Så där har jag rörandes skit. Och nu? Och nu? Släpper jag den här då? Ja, precis. Då går det bara över. Och har en bra res. Och sen så glider jag ner med mitt vänstra ben. Så att du får ge plats till en andra klapp. Och det är med det här liksom. Vi kan skapa ännu mer space. Och den här klappan. Så att det är, alltså det är. Om du vill ha han i ett sånt chock så ska du på andra sidan. Din kropp ska på hans andra sida. Ja, jag går på Kimura på denna sidan också. Ja, det kan du också göra. Ja. Snyggt. Så och så greppar din egen, så greppar den, och sen inte ner här. Du kan det. Ja. Du kan till, ja. Snyggt. Så, exakt. Och så lägg dig platt på magen och så typ rör dig uppåt hit, rör dig hitåt. Så du trycker hans arm in i hans hals typ. Typ min hals på min vinsel, han ska vara här igen.